Jag heter Emilia Bergmark-Jimenez. Jag är reklamfotograf. Mina bästa tips för mer inkluderande och mindre stereotyp bild. Okay. Nummer ett. Om ni ska anlita en fotograf, fundera på vem det är. En person kommer ju med ett bagage och den personens bakgrund, etnicitet, ålder och så vidare påverkar ju också vad den personen berättar för historia. Kanske finns det någon annan än bara en vit medelklassman som kan ta din bild. Mitt bästa tips nummer två. Det är inte bara viktigt vem som är framför kameran utan också hur. Låt en person få vara aktiv och visa sin kompetens istället för att posera och bli ett objekt. Tips nummer tre. Tänk på mångfalden. Tänk på att få med människor med olika bakgrund, olika etnicitet, olika ålder, olika kön och olika kroppsform i era bilder. Ett bonustips är att visa den gruppen som man specifikt vill tala till på bilden. Det finns ett jättebra exempel i till exempel skateboardvärlden där man försöker få tjejer att börja skata. Där har man börjat kommunicera enbart med bilder på tjejer när man till exempel vill bjuda in till en tjejskate. För det man har märkt är att killarna kommer och skejtar i alla fall. De känner nämligen redan en tillhörighet till den här världen. Men tjejerna behöver få det på bild. Att det är du som kan komma. Du finns. Du är också inkluderad.